Den är framme vid semifinalen junior-VM 2023 direkt från den jämtländska pärlan Östersund. Där vi har några underhållande timmar framför oss, det kan jag redan nu utlova. Det svenska laget, där de har fått upp ångan, hittat tillbaka till vinnarspåret och hungrar efter mer. Det här är ett svenskt landslag som har potential att för första gången gå hela vägen. Historia kan skrivas, så är det, men då måste USA passeras. En tuff uppgift väntar i jakten på finalbiljetten. USA vann i gruppspelet, men är på inget sätt ett omöjligt uppdrag för den nya svenska generationen hockeyspelare. Utan tvekan är det så, Dusan. Jag har inte sett ett bättre juniorlandslag här på damsidan, så att de har definitivt chansen att slå det här USA idag. Känslan i kropp och knopp inför det som väntar då? Alltså, jag är bara så glad att få vara med om det här. När jag tittar mig runt, det kommer fortfarande folk in. Hallen är varm för första gången jag står och svettas. Jag antar att tjejerna känner det är nu vi ska göra det. Jag hoppas att de får den känslan att de kan. Så är det. Temperaturen skruvas upp inför semifinalen. Vi tittar på vägen hit då, hur det ser ut för det svenska laget. Och vi kan notera att det har blivit två hedersamma förluster i gruppspelet mot USA och Kanada. Segersen mot Finland i gruppspelet, vilket bäddade för Slovakien i kvarten. Och nu är vi här. Senare ikväll möts också Kanada och Finland i den andra semifinalen. Ni ser även den här i Sveriges Television. Sverige, ja, de slog ju som sagt Slovakien med klara 6-1 i kvarten. Och poängdrottningen Hilda Svensson satte punkt för den tillställningen, assisterad av Mira Markström. De som duo, men framförallt Hilda Svensson, en nyckel för den svenska offensiven. Jag tror hon är nyckel offensivt. Hon har levererat i varje match, gjort antingen poäng eller assist. Oberoende av det så är det hon som offensivt alltid är ett hot. Vi vet hur hon spelar. Hon kommer att leverera match efter match. Spelar ingen roll om det är en gruppspelsmatch eller en semi. Hon kommer att leverera, det är helt övertygad om. Och från den matchen hittar vi också den stora godisbiten i den här turneringen. Vi såg en otrolig både fint och även ja, men målet som hon gör det här, det är ju så otroligt vackert. Nella Loposanova, Jören Soro eller Michigan, ja, vad ni vill. Kalla det vad ni vill. Yngst i turneringen, men mål och poäng mest. Ja, yngst i turneringen, men kanske också den absolut skickligaste spelaren i den här turneringen. Det här är ett namn vi kommer att hålla ögonen på framåt, för att hon kommer att bli en av de bättre spelarna även på seniornivå. Det har varit verkligen hockeygodis, som du sa, titta när hon spelar. Det här var inte riktigt Felicia Frank med, den svenska burväktaren för kvällen. En viktig spelare här nu mot USA som kommer ligga på offensiv. Ja, målvakten Felicia Frank kommer att vara den absolut, eller är den viktigaste spelaren idag. Hon måste stå på huvudet, hon har över 91%. Det här är en bra målvakt, de vet att hon levererar för laget varje gång hon står på isen. Men hennes lugn kommer någonstans att spridas till resten av laget också. Men det här är en målvakt som har spelsinne, har ju varit utespelare sedan för ett år tillbaka bara. Kombinerat det med målvaktsspel, så att hon har ju spelsinne, hon är duktig med klubban. Hon blir den absolut viktigaste spelaren idag. Felicia Frank, henne träffade i den andra periodpausen där vi ger en längre intervju med den svenska, så viktiga, målvakten. I USA, vilka hot ser du där mot det svenska laget? Ja, men det intressanta är att många ser likadana ut, men det som jag ser det, två spelare som sticker ut, det är Joy Dunn men också Margaret Scannell. Hon är den absolut bästa på isen för det här USA, nummer 24. Det här är en målskytt, hon använder jättegärna sitt skott, kommer gärna in och tar en back som skymmare, använder det hela tiden, det ska hon göra, hon har 7 poäng. Joy Dunn som ligger strax under har 4, men resten av laget, de har 0, 1 eller 2 poäng. Så det här är lite annorlunda än vad det brukar vara för ett amerikanskt lag. De har 1-2 toppspelare, faktiskt offensivt, som gör jobbet. Hur viktigt, Maria, skulle det vara för svensk hockey i stort om man lyckades ta sig till en final? Ja, men jättestort. Jag tycker de senaste åren har varit lite av en kräftgång. Man har väntat på det här tillfället då faktiskt Sverige kommer upp och spelar mot de här bästa nationerna och gör det på eget sätt. De har liksom lyckats ta sig hit, inte på grund av att den andra har misslyckats, utan de har vunnit de rätta matcherna och gjort det väldigt, väldigt bra. Så att jag tror även de här spelarna kan leverera inom kort högre upp i de kronorna och så vidare. För att det ska gå vägen för det svenska laget, ja, då behöver man hålla sig utanför utvisningsbåset. Ja. Och så här resonerar förbundskapten Andreas Karlsson om det ämnet. Det gäller ju att ha disciplinen i spelet, men samtidigt måste vi våga vara hela vägen in i situationen. Och då kan det bli någon utvisning, men vi måste hålla disciplinen på det sättet. Så att som det är ju inte vi som
avgöra om det är utvisning eller inte i de lägena. Men vi ska vara lika nära dem som